Nu ska vi gå igenom hur man ansöker om en ATA-kané i vår digitala plattform eata.se. Välj Västsvenska handelskammaren här i meny. Och så loggar du in på ditt konto. Här under fliken My Carnets så har man en överblick över alla sina kanéer. Och för att ansöka om en ny ATA-kané så klickar man här, New ATA Carnet. Och just nu befinner vi oss i våran testmiljö. Och då är det då jag som testar, Matte testar. Börjar vi här. Här i referensrutan så fyller man i en tilltänkt fakturareferens. Och här under Account Responsible så finns det uppgifter till den som är ansvarig för eATA-kontot. Under Carney Contact Person så är det uppgifter till den som är ansvarig för just den här ATA-kanén. Och är det samma person som den som är Account Responsible så kan man bara trycka på den här gröna pilen. Så förs uppgifterna över hit. Vi går vidare till Number of Sheets. Och här anger du hur många gränspassager som ATA-kanén kommer att användas till. Och med gränspassage så menar jag gräns mot EU. Om du passerar andra EU-land på din resa så ska det inte anges. Men om du däremot ska passera ett land utanför EU på väg till ditt destinationsland så anger du det här i Transit. Och en transit kräver två transitblad. Det är därför det direkt blev en tvåa här när jag klickade. Och alternativet en tur- och returresa är alltid förvalt i en ATA-kané. Och det är därför det är ettor i alla de här fälten då innan du börjar. Vi går vidare. Under Representative or Power of Attorney så ska man fylla i den som är ansvarig för ATA-kanén vid gränspassage. Så då fyller jag i mig själv här. Sen när jag är klar så dickar jag i den här boxen Include Name of Representative. Men det är endast vid yrkesutrustning som du behöver fylla i den här rutan. Annars så kan du lämna den blank. Om det är ett transportföretag som är representant så behöver ni ställa ut en fullmakt till dem. Och fullmakten ska vara på engelska och den laddar du upp här på Upload Power of Attorney. Och den här fullmakten kommer sedan att finnas i din färdiga ATA-kané. For Seen Usage så väljer du vilken varukategori som dina varor tillhör. Du kan välja på mässa, utställning, varuprover, yrkesutrustning eller övrigt. Då väljer jag yrkesutrustning här. Så, och under extra information så om du ska gå på en mässa så kan du ange namnet på mässan, vilken stad den hålls i och vilket land. Annars så lämnar du den rutan blank bara. Här under Carney Delivery så väljer du om du vill att vi ska posta den färdiga ATA-kanén till dig eller om du vill hämta den här på handelskammaren. Jag väljer att hämta kanén här på handelskammaren. Vi scrollar ner till Travel and Transportation Means. Vi börjar med att klicka på New. Så, och här i rullistan så väljer du vilket land som du ska besöka. Då väljer jag att jag ska besöka Norge. Så. Och här under transport så väljer jag vilket transportmedel som jag ska använda mig av. Och då väljer jag att det ska gå på lastbil dit by road. Sen när jag är klar så trycker jag på den här bocken. Sådär. Vi rullar vidare till nummer 3, items. Och här ska vi ange vilka varor som ska med i ATA-kanén. Så vi börjar här med add an item.
Och då har vi, startar vi här med item number. Och det är lika med positionsnummer eller löpnummer. Det är den första artikeln då. Så då väljer jag, det är en etta här, sätter jag. Så går jag vidare till quantity, hur många jag har med mig av den här produkten. Och ser att jag har 100 exemplar med mig. Och här under vikt så anger jag vad det väger. Och då väljer jag att det är, ja, vi kan ta, det är 15 kilo. Ska jag välja vilket viktmått här? Och nu valde jag kilo. Och här under värde så väljer jag vad det är för värde på hela den här raden då på position 1. Så då väljer jag att det är ett värde på 20 000. Och sen går vi vidare till origin. Och då är det vad det är för ursprungsland på mina produkter. Och då kommer jag välja att det är Kina. Och sen går jag vidare till description, varubeskrivning. Och då är det denim trousers som jag i det här fallet ska skicka. Och sen när jag har fyllt i allt detta så sparar jag här. Trycker på save. Då ser vi att den har hamnat här under items. Och om jag har fler saker med mig så upprepar jag steget igen bara. Du har även alternativet att ladda upp en varulista som läses över till EATA. Och vi börjar med att vi scrollar upp här igen. Och så trycker vi på save så att allt som vi har gjort blir sparat. Så där. Och sen så väljer vi att gå på den här fliken som heter Documents and Support. Så, då befinner vi oss i varulistan vi precis laddade ner. Och jag börjar med att göra rutorna större så att jag ser vad det står. Så där. Viktigt att man inte ändrar någon information i den här raden i rubrikerna för då kan inte EATA läsa in filen. Och här i listan så går det till på exakt samma sätt som när vi precis fyllde i varulistan i EATA. Och då börjar jag med att ange positionsnummer här under order. Där är första positionen så då har jag angett en etta. Och så går vi vidare till number of pieces och det är ju många exemplar jag har med mig av position 1. Då har jag fyllt i att det är 100. Och sen går vi vidare här till description, varubeskrivningen. Och då har jag angett att det är denim trousers som jag tar med mig. Och har man serienummer eller så så kan man ange det här. Vi går vidare till weight, vikt. Då har jag fyllt i 25. Och sen går vi vidare till viktenhet, unit, och då har jag fyllt i att det är kilo. Och vi går vidare till value, som är värde för hela position 1, och då har jag fyllt i att det är 10 000. Och så går vi vidare till origin, ursprungsland på produkterna, och då har jag valt att det är Kina. Så, då har jag fyllt i varulistan, och då ska vi gå tillbaka igen till EATA. Så, då är vi tillbaka igen i EATA. Då går vi tillbaka till fliken My Carnets. Och så går vi in i ansökan som vi höll på att jobba med. Så, och sen så scrollar vi ner. Tillbaka till Items. Och då ska vi gå och hämta varulistan som vi precis skapade. Och då klickar jag på To Import as CSV. Så, och så går jag och hämtar varulistan. Så där, och som ni ser så är det
CSV-format på den och det måste det vara, annars så kan inte e-data läsa över filen. Så att, använd bara varulistan som finns under Documents and Support. Och sen trycker vi på CSV Import. Så. Så scrollar vi ner igen till trean. Och då ser ni att varulistan här har blivit uppladdad under Items. Och nu lämnar vi varulistan och så går vi vidare till Messages. Och här så klickar ni på New. Och här vill vi att ni anger när ATA-kanen ska vara klar. Så där. Trycker jag på spara. Så. Det här fältet kan även vi använda oss och kommunicera med varandra. När ni skriver ett meddelande här så kommer vi få ett mejl om att ni har skrivit någonting. Så kan vi gå in och kolla. Och även vi på Handelskammaren kan lägga in ett meddelande här. Och sen så kommer kontoansvarig på e-ATA få ett mejl varje gång som det skrivs ett meddelande här. Och här under Notebook så kan du ha dina egna anteckningar om gällande kanensökan. Det här fältet ser inte vi på Handelskammaren, så det kan vara någonting som du behöver komma ihåg till den här ansökan. Till exempel att du ska boka transport. Sådär. Och då har vi fyllt i hela vår ansökan. Så då scrollar vi upp igen. Och sen så vill jag trycka på order. För om jag trycker på save här så ligger den bara kvar som ett utkast som man kan redigera i. Och då ligger den kvar hos kunden fortfarande. Så att jag vill trycka på order så att min ansökan kommer in till Handelskammaren. Och då frågar e-ATA om jag är säker på att jag vill skicka in min ATA-kané och det är jag. Så då trycker jag på okej. Så där. Och då slussas vi tillbaka till MyCarnets igen. Och då kan ni se att statusen här på min tidigare som det stod draft på har ändrats till ordered. Och då vet jag att min ansökan har gått iväg. Så där. Och då är det bara att vänta på att vi på Handelskammaren handlägger din ATA-kané. Tack för att du var med och lyssnade.